Wait, oh yes, wait a minute, Mr. Postman. Vi går till den där vi öppnade innan. Ja. Vi vet exakt vad man ska. See you later. Det är fan skitet. Monsters to kill the blood of anyone brave enough to seek them. Vad är det då? For now, I'd leave the treasure be. His power has claimed the hearts of too many pirates already. That skull should fetch a pretty penny with the Order of Souls, however, if you're so inclined. Nej. Whatever you choose, take care not to linger. I'll have han fucking scammer. 8000 för det där. Ja, jag måste lösa typ alla mina pengar för jag tror vi ska tjäna mer pengar. Är det en jättefight? Vi har fan hållit på med det typ 24 timmars aktiv tid. Oh, skit i guldet, it's all about the glory, but nja, I don't think so. Oh, skit i guldet. Det är skit. Vad är det? Vad fan? Det är den sista 10 000 också. Åh, oh, jag tar allt ett rent helvete! Jag har förstört hela mitt liv! Stå och laga däck långt ut på nätterna för att vi ska kunna sköta vårt lantbruk. Helvete, du är lite treasure ändå, fuck. Jävla... Så, den första, Upon Here Island, Rich and Slun, är det 3 painted, Upon Slun, Egypt. Sväng lite höger igen. Vet jag märker det. Min vänster. Mer vind i sig. De blir fucking rövkörda, mannen. Peppa köpte det äckligaste som finns, helt ärligt. Förlåt Morris, men det är det äckligaste som finns. De smakar så jävla äckligt. Inte en potatis, de har kastat ner en pepparkvarn. Och sen bara, okej, ja men detta är jättegott, det kan vi sälja. Tänk dig. Nej, jag kan inte stå. Händer alltså. Nej. Jag fattar, vi är fan framme nu. Jag måste ha ljud så.